Per-Ola, ni är favoriter till att vinna Superettan i alla fall enligt oddsättarna. Hur känns det? Ja, vi fick en rätt så utförlig förklaring hur de här oddsättarna gör när de ska lista ut vilka odds som ska gälla. Och, ja, den var ju inte direkt vattentät, men jag har ingenting emot att vara favorit. Jag tycker vi har ett lag och en organisation som skulle trivas med en situation där vi kommer i täten och där vi kan få vara i ledningen. Så att, absolut, det hade känts jättebra. Vi har en målsättning också att vara bland de tre första lagen, så att det känns bara bekvämt faktiskt. Du kom in mitt under förra säsongen och började bygga om laget redan då och förberedde för Superettan. Hur tror du det kan hjälpa er i år? Ja, det hjälper oss exakt hur, det vet jag inte, men man ska ha klart för sig att allsvenska säsongen 2012 då, va? Den är körd nu. Men vi kan ta med oss vissa erfarenheter som jag förstår att du syftar på då. Och för mig så har det givit jättemycket erfarenheter hur spelarna uppfattar saker och ting i trängda situationer och när saker och ting verkligen sätts på sin spets. Hur kan vi använda dem och vilka klarar av olika saker? Och det är såklart erfarenheter som vi tar med oss in i denna situationen där vi hoppas då som sagt att det ska bli en riktigt tät och tuff säsong som vi kan hålla på och kriga med hela vägen ut. Så att det är spännande. Du liknar ditt arbete lite vid Zlatans sätt att komma in i Milan. Kan du berätta om det? Ja, men alltså, det var väl en frågeställning kring hur vi jobbar med laget. Och vi kommer att ut efter ett ramverk kan man väl säga söka då maximal slagstyrka både framåt och stabiliteten bakåt och det, ett lag förändras ju hela tiden och det gäller att vi utmanar oss själva, utmanar vår syn på vårt sätt att spela, det utmanar vårt sätt att se på spelarna och hur vi kan använda dem och nyttja dem på allra bästa sätt för dagen för att vi ska kunna klara den uppgiften som är framför oss. Och vi försöker, jag tror att vinnarna är de som klarar av att leva i den här föränderligheten på ett bra sätt. Vi har inget gammalt mossigt spelsystem som vi dammar av och så ska vi då få en pjäs som liknar den annan om det är någon som blir skadad. Utan vi kommer att söka maximal styrka hela tiden och då måste man läsa av förändringar på ett bra sätt också. Vem ska vi hålla ett extra öga på i Örebro i år? Många. Jag tycker vi har många duktiga, starka spelare, intressanta namn som är fullt medvetna om vad som krävs för att verkligen ta nästa steg i sin karriär. Ett namn då? Nej, det kan du inte få, utan vi ska vara breda, vi ska vara stora, vi ska vara starka och vi ska ge möjlighet till allihopa att ta nästa steg. Och det sköna är att det är ju väldigt, väldigt många som har svartvita drömmar i stan och alla i laget, de drömmer i samma färg och det är svart och vitt, så att det ska bli jättekul att komma igång.